Läget? Jo, det måste man liksom göra. Det är bra, jag är ju så grymt peppad på Almedalen. Extra mycket i år. Okej. Okay. Jag tycker ju att det är kul jämt, men nu har jag så stort behov av att träffa folk och inte bara vara hemlig i allt man gör. Färdiga, gå! Almedalen. Platsen där Hare Krishna möter Lars Leijonborg möter historiens vingslag. Jag hade fått möjlighet att intervjua lite människor och först ut var Britt Stakston. En riktig baddare på att tänka. Det blev ett väldigt långt samtal och jag är ganska så nöjd med att ha fått den där stunden. Nu kör vi. Gud, vad kul att du kunde ta lite tid och ses. Ja, men jättegärna förstås. Ja. Ja, men det är fett. Jag har fattat att du har mycket att göra. Ja. Under de här dagarna. Ja, roliga saker. Vad skönt. Ja, fantastiskt roliga saker. Är det någonting du kan berätta? Ja, nej, men det är ju, alltså dels har man ju förmånen att få roliga förfrågningar. Sitta och tjata om saker man bryr sig om i lite olika sammanhang. Det är ju grymt förmånligt och väldigt, väldigt roligt. Men allra mest ska jag ju faktiskt gå och lyssna på andra. Lära mig och spåna en massa tankar jag har. Och det är ju det roliga. Vad var din rubrik på det här? Alltså det är så här, jag är lite ute efter att folk ska få prata om saker som man inte riktigt är säker på. Ja. Och skälet till det är att när jag går runt de här tidiga åren jag varit här så är folk så säkra på det de pratar om. Eller de låter i alla fall så säkra. Mm. Så att, tänker jag så här, finns det någonting som du går omkring och tänker på där du inte riktigt är säker på vad det är, men du har någon slags teori? Mm. Och det är ju precis den grejen som jag tycker är det stora problemet, att vi inte längre kan göra. Om jag tänker på mitt senaste år, alla mest inspirerande möten det senaste året, kalenderåret så här, ett år från förra Almedalen, det har ju varit hemliga möten. Det har varit NTN-möten som ingen får insyn i, som jag bara tänker, shit vad kul det här var. Och det är inga hemliga i form av, här har vi några hemliga frihandelsavtalsdiskussioner liksom, det är ju inte på den nivån alls. Men det delas inte med någon, fast det är reflektioner, spaningar, insikter man får, som jag för tidigare hade jag delat dem på Twitter eller i en bloggpost. Och det gör jag inte längre, för att det går inte. Det går inte att pröva tankar, du får ingen feedback tillbaka. Nej. Du kan däremot kanske se liksom resonemangen jätte upplockade i något helt annat sammanhang, men vi har inte haft någon diskussion vidare och man kanske gav ett frö till någon. Och den här fröbildningen är ju så spännande att se vad saker blir. Och ingenting händer. Man bara pratar i ett vakuum. Eller så blir det bara ett totalt försök att dras ner i gyttjan om vi pratar flyktingfrågor eller integrationsfrågor eller gäller ju allt. Trolleri. SEO, trolleri, ja. Näthat och så vidare och så vidare. Så då känner jag att Almedalen så behövs. För det är precis vad jag vill göra den här veckan. Jag vill pröva en massa tankar. Idag har jag skrivit en debattartikel där jag summerar min otroligt dystopiska syn på internet just nu till den lilla, väldigt luddiga formuleringen internet verkar snurra till saker. Var det den som var Expressen idag? Ja. Och det är ju för att jag vill inte vara mer, liksom jag vill inte bli mer specifik än så, men fan, har vi inte snurrat till det när liksom de möjligheter som fanns till ett bredare engagemang, till insyn. Det finns inte längre, vi har gått tillbaka till business as usual jättemycket. Det är ju i sig ett gigantiskt misslyckande. Men också det här med hur farligt det ser ut att vara. För att det finns fortfarande någon slags mediemagik i att plocka upp en galen tweet från Donald Trump till exempel. Och då blir den förstärkt och man får en bild av så här funkar politiker. Och det ser ut som att det verkar som att populisterna är de enda som har passion i det de gör. Så det jag skriver om idag är ju att politiker måste våga vara tråkiga. Det betyder inte att man ska vara
pedagogisk, vilket ju betyder förenkling också, men inte förenkling i form av att ljuga. Nej, det blir lite absurt. Ja. Så att det där är jag är jättebekymrad över det, och jag tycker att det just Almedalen, vad grymt det hade varit om alla demokratiskt valda partier försöker vinna om att förklara varför politik ibland är trögrörligt, vad valberedningar har för funktion. För just nu har vi ju en utveckling där det känns som att demokrati, det är fan inget fint ord. Demokrati är elitistiskt, trögrörligt på ett farligt och negativt sätt. Bakåtsträvande, synonymt med institutioner vi inte vill se mer. Och allt det där tycker jag också är jätteuppspeedat om man tittar på Silicon Valley eller så. Alltså i näringslivet tror jag att man känner, fan, om vi har fattat den digitala transformationen, då är vi goda nog. Vi kommer klara biffen ändå. Men det är ju liksom, jag tror att man behöver förstå hur demokrati byggs. Vad är ett långsiktigt bygge där man har förmåga att tillgodose fler intressen består av också. Jag är jätteorolig för demonteringen av journalistiken, har jag ju varit, och så har jag försökt liksom bidra till att diskutera hur journalistiken faktiskt har en funktion, samtidigt som den gör en massa knäppa saker också. Och för mig är det otroligt tydligt att nu går politiska partier igenom samma stålbad som journalistiken. Jag är också övertygad om, men du har ju varit väldigt tidig på, för jag kommer ihåg vi hade en debatt för kanske 4 år sedan angående kampanjer. Ja. Där jag var helt övertygad om att fan, man kan kampanja eller. Och det var ju för att jag var ute efter någon slags effekt utifrån de brieferna som jag fick. Jag var inte intresserad av att förändra samhället eller något sånt där. Här är nog första gången i intervjun när ljudet riktigt kaosar sönder. Men det gör inte så mycket, för det är mest jag som pratar. Och när det är jag som pratar i den här intervjun så är det inte så himla viktigt. Men ja, det är bara att hålla i god ton, för sen så kommer det tillbaka. Göra grejer. Vad var det du såg då liksom, som du kände? Vad var det som hände då? Och sen... Varför blev det inte riktigt? Det har ju blivit så, men det har ju blivit kanske fel vinkel på det, eller det har blivit lite tråkigt. Med tanke på att de som verkligen tar nytta av internets krafter är populisterna. Ja, och har kanske inte så här, en grundläggande En värdegrund som handlar om människors lika rättigheter. Det är ju den som är så starkt ifrågasatt på något sätt liksom. Och det trodde jag var något som vi hyfsat hade enats om att vi borde sträva över globalt liksom, så här. Så jag känner ju att man typ har varit naiv. Men det betyder ju inte att man inte kommer fortsätta kämpa för det, för den utvecklingsmöjligheten. Den finns fortfarande, men nu har vi ju liksom, titta på mitt favoritexempel, all time high, är ändå en av de riktiga framkantsfigurerna i den egyptiska revolutionen. Någon som verkligen kände, shit, nu är vi med och förändrar, och 2011. Så intervjuas hon av Cecilia Uden i ett radioprogram våren 2014 och säger, vårt största misstag var att vi inte organiserade oss. Vi såg politik gjordes på gatan. Politiska partier var inte riktig politik. Nej. Det är precis vad det handlar om. Och det tycker alla just nu. Och det är ju fan jätteproblematiskt. För då är det som, fattar vi inte hur otroligt kortsiktigt saker och ting kommer vara. Allt kommer basera sig på människors enskilda engagemang som kanske faktiskt har ingångsvärden som handlar om också personliga tyckanden, personliga relationer till skeenden som blir viktigare. Och en massa djupt mänskliga saker som ju är idag vägar till att vi väljer att lägga resurser på jordbävningen i Nepal. För det känner vi kanske har haft ett utbyte där tidigare, det blir mer naturligt att vilja stödja det än något annat. Men det betyder ju att det behövs göras insatser överallt. Och helhetsperspektivet och långsiktigheten, det ska man inte förkasta. Nej. Men vad kan man göra för att liksom få tillbaka det? Man måste berätta hur demokratin är byggd. Hur fungerar
ett folkstyre? Hur fungerar, vad har... Jag tycker det finns alla anledningar att ifrågasätta till exempel en valberedning. Det är ofta också liksom, ja, med polare hit och dit eller något. Men i grunden, det som verktyg, där, dit du sitter folk, det som ett fenomen är en viktig byggsten i att få in fler och nya och så vidare. Och en förankringsprocess som man faktiskt behöver skärskåda och lyfta fram och visa. Så någonstans så måste vi nog ha kvar de här gamla systemen, men vi måste anpassa dem. Det är inte svart och vitt. Det är ganska svårt och komplext. Eller, nyligen så skulle jag kommentera hur medierna hanterar, eller hur mediebilden om frihandelsavtalet TTIP ser ut liksom. Och då är det helt klart, ja, det är för eller emot. Och det förs inte så här, det är väldigt svart eller vitt. Och det finns ingen nyanserad diskussion om saker och ting. Det är väldigt komplexa frågor. Och där man å ena sidan då kan ifrågasätta varför de här hemliga förhandlingarna sker. Och då är det så, om de här hemliga förhandlingarna sker så är det inte nödvändigtvis så att internet har inneburit att vi ska ha en livesändning av de här hemliga förhandlingarna. Nej. Men det internet har gjort är att vi ställer krav på att förstå varför de här är hemliga just nu. Människor är ju inte dumma. Nej. Nej, okay. Alltså man kan ju berätta om hur ser sådana här förhandlingar ut, varför kan det vara känsligt, varför är det gynnsamt att det kanske hålls bakom lyckta dörrar för att särintressen kan ta större plats. Om det offentliggörs och en viss grupp kanske är jätteduktigt digitalt aktiva eller någonting. Ja, och innan alla är liksom jämbördiga så kommer det ju bli väldigt snedvridet i sådana där sammanhang då. Här känner jag mig ens att fan, jag har ju varit med och skapat en bit av det. Jag är ju en sån där som har spammat upp folk i sökmotorerna och fixat views utan att någon har förtjänat det. Och shit. Nu blev det försvarstal från min sida kanske, eller? Är det det vi ser någon slags så här, resultat av nu också med tanke på att de som inte riktigt är med typ de traditionella partierna men andra partier eller organisationer eller rörelser faktiskt får ut väldigt mycket mer av de här? Är det, liksom, är det så att vi måste anpassa institutionerna för det här också? Ja, alltså en viss anpassning, för det är ju självklart så att det finns nya sätt att fånga upp engagemang, det finns nya sätt att mobilisera, det finns nya sätt att inkludera. Men man ska ju inte ifrågasätta varför man finns. Det är som med journalistiken. Grunduppdraget finns ju kvar. Och det är ju vad politiska partier också måste se. Men det är som att de har ju också insett att ja, man syns lättare i media om man skojar till det ordentligt eller man förenklar på ett sätt som nästan är mer lögn än information. Och det blir ju så, känner man ju, kan gestaltas otroligt tydligt av i samband med Brexit-kampanjen och löften som gavs då dagen efter. Nej, men det kanske vi inte kan, den enkla, det förenklade budskapet av att alla dessa miljoner som går till administration för att vara med i EU kan läggas på vården i England istället. Det kan man ju konstatera dagen efter att så enkel är ju inte matematiken. Men ligger lösningen då i att liksom utbilda hur det funkar eller ligger lösningen i att förändra sättet? Så att det man skulle vilja var ju liksom så här pull the plug, liksom, för vi gör om. Mm. Om allting har baserats på lögner så... Alltså, borde... Fast jag anser ju inte att politiken är baserad på lögner i grunden. Nej, liksom. Men i just det fallet det så... Det demokratibygge... Jag känner ju lite grann ibland att har vi någon jävla aning om hur privilegierade vi är också? Det tror jag inte. Nej. Och då blir det som att vi, alltså det tycker jag, jag har ju själv en talkshow på måndag morgon. En av de få saker som jag gör, arrangerar fullständigt själv i år. Och då ska jag bland annat prata med Torbjörn Sjöström på Novus. Mm. Som ju sitter med liksom data och analyser av otroligt spännande perspektiv av att man kan fråga föräldrar om hur man tycker att den svenska skolan är. Mm. Och då tycker man att den svenska skolan är skit. Men frågar man dem om hur deras barns skola är, så är den bra. Alltså på ett individuellt plan? På ett individuellt plan är det bra, men vi har en generell uppfattning om att skolan är skit. Alltså det här är jätteintressant, därför att det är ju precis som den här, du skrev ju en jag tror det var för ett bra tag sedan angående en undersökning som har gjorts kring hur människor upplever sin egen situation i förhållande till hur man upplever samhällets utveckling. Så att frågeställningen är, hur upplever du samhället? Har det påverkat dig?
Så bara, nej, men jag har bara haft tur. Det var det som var min slutkläm i den artikeln. Ja. Jävligt intressant artikel. Och den är ju Torbjörn och jag som har skrivit den, baserat på den typen av massor med undersökningar. Och det är precis lite där vi liksom känner att vi ska tycka att det mesta är skit också. Ja. Och sen känner jag att allt det här gör att vi tappar fokus på det som faktiskt är allvarliga frågor som behöver lösas. Man tappar energi till att känna att det mesta ändå inte funkar. Och det tror jag, allt det här spelar bara populisterna i händerna. De upplevs vara de enda som har passion, de är de enda som gör någonting. Mm. Och så får man då se traditionella politiker inte leverera, vara luddiga, snacka skit om varandra, dra ner varandra i gyttja, för de tror att det är så medielogiken ser ut, och det är så den ser ut. Det blir gärna förstärkt och synligt då. Men de fattar inte att på kuppen, alla de här tysta väljarna känner ju bara, ja men vad fan, vi får ju ge dem en liten knäpp så här. Vi röstar på de här då, så ser vi vad som händer. Utan att inse vad konsekvenserna av det blir. Det kommer ju få konsekvenser också i min egen vardag och på hur allting byggs upp i samhället och så. Mm. Jag funderade på alltså, hur... att någonstans det här med privilegier och vi inte inser, men vi gillar att klaga, men vi gillar inte att klaga, vi gillar inte klagande människor i vår närhet, men vi liksom så här, funderar på liksom, det där måste ju vara högst relativt också, vad som är relevant för mig, hur jag upplever mitt eget privilegium. Men hur, har du någon idé kring hur är helskott där man så här bryter sig in? Jag har ju min högst tekniska tanke kring filterbubblor och hur man så här får in budskap framför folks ögon. Men har du någon så här mer, så här, för det jag tycker är jättesvårt, det där jag vänder mig till sådana som dig för att läsa vad du skriver och sånt där, det är ju att du har en möjlighet att liksom öppna upp och se liksom de större sammanhangen där jag inte klarar riktigt av det. Har du någon idé på hur man ska säga, vad är första steget för att så här, faktiskt få tag i en människa och få den att känna att fan, det är inte så jävla kaos ändå? Nej, men jag tror, och då tror jag att det handlar faktiskt om att människor utgår mer ifrån att människor inte är dumma. Ja. Just nu är ju utvecklingen åt ett håll, så vi går ju omkring själva. Jag går ju omkring själv och tänker, fan, är ni helt dumma huvud allihop? För att det är så man då tolkar valresultaten i Storbritannien till exempel. Det finns nog liksom, det landar ju i det istället för att man genast akut behöver fundera på, om man bara tittar på hur det såg ut där röstmässigt, klyftan mellan de unga som röstade att stanna kvar och de äldre att gå ur. Hur 17 ska det hanteras framöver liksom och så. Jag tror generellt att receptet övergripande är att utgå mer från att människor är smarta än att de är dumma. Ja. Och just nu börjar vi ge upp, för vi känner att nej, men alla är nog dumma liksom, men så är det ju inte. Ja. Det är populisterna som är dumma. Ja. Och de är ju faktiskt färre. Det är jättefå. Ja. Jag gjorde en analys på hur många IP-adresser som skriver in på forum och på debattartiklar och såna här saker liksom. Och det var ju inte mer än så här 40-50 pers, det är ju många som sitter bakom dem, men det är så här, och driver en bild av att det är en majoritet som tycker någonting. Ja. Och sen så släppte, vad heter det, MIT ett sånt papper kring någonting som heter The Majority Illusion, som bygger på det att om man pratar genom rätt noder, alltså genom rätt människor i de här stora nätverken, så upplever jag det som mottagare att det här är en majoritet av människorna som tänker så här. Så även alltså en sån som du och jag, när vi sitter och tittar och tänker, fan vilka korkskallar, så blir det liksom så här, vi kanske upplever att det är fler som tycker så än det faktiskt är. Och att jobbet vi har att göra inte är så övermäktigt heller. Ja. Nej, det här finns så himla mycket att fundera över, och ja, just i Almedalen tycker jag att det finns ju massa strukturer och institutioner som är spännande att fundera över. Mm. Hur behöver man utvecklas, hur behöver man fortfarande landa, backa hem i det som är grunduppdraget ändå. Det är inte så jävla förändrat. Mm. Vi har byggt det samhälle vi har under otroligt lång tid. Och de byggstenar som finns i demokratin, de är nog väldigt, väldigt bra. Sen kan man fortfarande förfina dem och jobba på nya sätt för att just inkludera, engagera, få fler och också hela tiden analysera vilka är det som på ett
man kan ju välja stå utanför för att man är nöjd som det är liksom. Men däremot om det leder till ett utanförskap som gör att man inte har samma möjligheter, det måste ju liksom samhället och staten fånga upp, likvärdig utbildning, vad det nu kan vara liksom, arbetsmarknadsåtgärder och bostadspolitik, allt, det blir ju liksom hela samhället så. Här är det ju specifikt intressant att utmana politikerna att inte gå helt vilse i den sjuka populism, politikerförakt och polarisering. Ja. Alltså de där tre P:na är ju livsfarliga. Vilka var de? Det är populism, ja. Polarisering, ja. Politikerförakt. Ja. Coolt. Men vad är dina engagemang i veckan här? Kommer du få utrymme att utmana? Ja, på måndag morgon i talkshowen kommer jag prata om det här. Då kommer jag göra det med Torbjörn Sjöström. Som sen springer vidare till ett seminarium som är rakt på den här frågan också. Och sen kommer jag prata med Kerstin Brunberg och Martin Schyby om journalistiken och journalistikens roll. Och sen landar vi förstås i David Isaac-caset. Det måste man ju göra här. Koppla tillbaka till att där cellen stod. Det är ett absurd case, by the way. Alltså, vad fan, vad sjukt det är. 250 personer satt i en cell där det idag står en Audi-bil. Det har blivit en bilmässa av Almedalen också. Det är lite spännande. Läskigt. Man behöver inte ha manifestationer för att faktiskt fortsätta bry sig om David Isaac-caset liksom. Så det tänker jag lyfta. Nej, men det är ju med bara förbannade det. Hade han varit vit hade han varit hemma. Alltså, det är ett av de tydligaste uttrycken för att vi behandlar svenskar olika beroende på... Alltså, jag kan inte se att... Ja, det finns en komponent som är svårhanterad och det är ju att det styrs av en person som inte lirar på samma demokratiska grund som de han samtalar med. Och ytterst gör han lite som han vill. Det finns ju en dokumentär som Geller Thomas och Maria Andersson, förlåt om det inte är Andersson, har gjort, där just presidenten tittar in i kameran och säger att det är deras ärende och vi gör som vi vill med en sån här person. Och det är ju också en komponent, men jag är också övertygad om att fallet hade gått snabbare om det hade varit en svensk medborgare och inte en svensk eritreansk. Det gör det ju också väldigt mycket lättare för dem att säga han är vårt ärende. De förbiser ju det svenska medborgarskapet liksom. Ja, men det kommer jag ju då ta upp då också. Och sen pratar jag även med Jessica Kedvin från makthavare och tillsammans med Janan Yassar som har gått den här politikerskolan, Höj din röst. Den tror jag kanske inte blev så bra som man hade tänkt. Jag älskar grundkonceptet. Jag vill höra mer hur hon upplevde att det var. Och vill hon bli politiker? För min övergripande fråga är ju, och vem i helvete vill bli politiker när det ser ut som det gör? Och då har vi en utveckling där vi har en hel... Alla de som har gått igenom den digitala transformationen och alla det som man kan koka ner till någon slags Silicon Valley-referensram. De bara tycker vi skiter i politiken, vi har det ju bra och vem som helst kan ju få en utbildning på internet, det vet du väl liksom. Och så glömmer man att det där liksom, det händer ju inte i så stor utsträckning som vi skulle önska. Nej. Det är ju inte så att du sätter dig framför Khan Academy och så har du en fullvärdig utbildning. Nej. Tyvärr. Inte en validerad. Men alltså det är ju fortfarande möjligt och några gör det och det har varit otroligt empowering för dem. Har verkligen stärkt dem och möjliggjort öppna dörrar. Men det är ju inte den här i det breda perspektivet. Vi måste fortfarande jobba i samhället med den här typen av frågor och strukturer. Och då är det fortfarande så att de politiska partierna har en funktion. Och det är, kommer du ihåg när alliansen klarade av kampen mot Socialdemokraterna, åkte de ju hem till Maud Olofsson och satte sig i den där badtunnan. Alltså nu är det ju ett läge att vid sidan av att debattera och jäkligt tydliga med vad som skiljer de olika partierna åt och så. Så dels kanske finns frågor vi behöver gemensamt förhålla oss till. Till exempel, hur ska en jämlik skola se ut? En likvärdig skola som adresserar digitaliseringen. Det känns som att det borde väl alla ställa sig bakom. Människors lika värde är också lite så här. Sen, men det man behöver göra gemensamt, det är ju den här gemensamma berättelsen om politiken som verktyg i en demokrati. Vad har den för funktion? Vad har den för pusselbitar? Varför ser det ut så här? Vem får vara med? Ja.
Och sen, ja, sen tycker jag fortfarande att det är helt sjukt att ingen kommer till Almedalen. Men det är ju inte konstigt med det polariserade klimatet. Men man kommer inte till Almedalen med en frågeställning som du har gjort nu. Liksom. Kan vi bara pröva en tanke runt något? Om jag vore digitaliseringsminister så finns det väl några frågor man skulle vilja bjuda in. En massa samhällsengagerade människor. Våga ha det samtalet som ett inspel. Det här gör man ju dagligen, året om. Men det här är ju en unik arena för kanske lite nya inspel och inte bara de här som är lätta att hitta för att de är aktiva i debatter eller driver stora organisationer. Här kan det ju komma in någon person som bara har otroligt spännande perspektiv som ger en injektion. Mm. Och det gör man för lite. Jag skulle gärna se Almedalen lite mer som en politikfabrik och ha härliga workshops kring någonting som på riktigt blir ett inspel till en pågående utredning eller någonting. Men det tror jag inte man vågar, för då kommer man ska stå där på det seminariet så säger man något och då återges det i någon resuméartikel och så är inte det förankrat och då blir det krasch mellan alla processer. För det upplevde jag ändå förra året när ni körde med Hej Digitalt, att det var det som var ansatsen i att just så här jobba för att workshoppa fram, att liksom driva den. Ja, ja. Det blir ju lätt väldigt företagstätt, ja. Men jag kommer ihåg det var ju en medieutredning. Då var ju faktiskt Annette Novak där. Nu var det var inte öppet angett som en workshop. Men det samtalet var ju grym. Det måste ha varit grym inspel till den pågående utredningen. Liksom. För att folk var jättenyfikna. Och Google och Annette Novak gjorde någon kort dragning om sina respektive frågeställningar just nu. Och så blev det en väldigt, väldigt spännande diskussion. Mm. Det där kan man ju jobba med lite mer strukturerat. Bli ett white paper efter en sånt här sammanhang och så. Coolt. Mm. Coolt. Men om man skulle säga så här... demokratifrågan är ändå någonting som måste upp på agendan igen, som man kanske har tagit lite för självklart. Ja, och för politikernas del äga den och säga vilken fantastisk demokrati vi har i väldigt stor utsträckning. Mm. Och vad den då är byggd på. Och sen klart förbättringsområden och så, men man ska liksom inte... Ja, det är den här jämförelsebilden av den egna upplevelsen och omvärldens och så vidare. Nej, man behöver berätta. Och demokrati behöver vara synonymt med något fint igen och inte med någonting som är fult och bakåtsträvande och elitistiskt och så vidare. Nej. Hmm. Vilken massa tankar. Jag vet inte riktigt så här. Jag känner varje gång som jag så här får input, det är antingen du skriver eller du säger eller när vi så här, inte håller med varandra på internet eller så, här, så får jag så här, jag behöver tid att så här, reflektera och smälta. Jag har inte riktigt gjort det för, men det börjar bli viktigare och viktigare för att just den skillnaden utav perspektiv, Almedalen som liksom, institution, alla de sakerna som vi har liksom, så här, som har kommit upp, som jag först inte har trott på. Men nu börjar jag börjar fatta vad de här förändringarna faktiskt betyder på gott och ont. Men jag vet inte riktigt vad jag är ingenstans just nu. Jävligt cool. Men det är ju precis så här det måste vara. Och man måste ge sig den tiden. Stöta och blöta, vrida och vända. Mm. Och sen bestämma i den mån man kan och har ork för vad kan man bidra med. Får inte ge upp. Det är jättelätt att ge upp. I vissa dagar kan vara jättesvart liksom, men det försöker jag ju sällan säga i något sammanhang. Men man behöver bestämma väg. Man behöver fortsätta driva på det man tror på. Du, som en liten hook till det, för jag är sjukt intresserad av att höra Blankspot. Mm. Vad är det på väg någonstans? Är det klart? Är Blankspot... Ett, så här, nu är Blankspot det här. Eller är det på väg någonstans? Vad händer där? Jo, men Blankspot är ju en reportagesajt som vi crowdfundade med stor succé för ett år sedan. Just för att vi ville visa att människor vill betala för kvalitetsjournalistik. Ja. Vi bevisade det i en liten skala. Vi fick in 3000 pers och omsatte 2,5 miljoner. Vi testade en idé och fick liksom... Ja, men det här skulle nog kunna funka. Och då är affärsmodellen är ju tänkt 70% intäkter från någon som läser
Vilket är istället för 70% annonser. Ja, apropå Volvos DN här till exempel. Och sen har vi 20% lite, de som har lite mer pengar, mecenater. Ja. Sådana som känner journalistik är bra grej för att rädda världen. Det behövs. Och så 10% mer försäljning av artiklar eller kunskap och så vidare. Så det fick vi testat. Och nu är vi på år 2 och det är samma koncept som ligger för det här året. Men vi tog det här förnyelsesteget som är så svårt i crowdfundade projekt. Det finns ju jättemycket utmaningar och möjligheter med det. Men vi tog oss över den puckeln och vi valde ju också att öppna upp för delägarskap. Så nu har vi 169 delägare som är ännu närmare projektet. Förutom att det var sjukt mycket administration som höll på att dränka en. Men det är ju en otrolig möjlighet till kunskap, passion, intresse, engagemang för det vi gör. Och det vill vi ju utveckla lite mer. För varje sån artikel, eller vad ska man säga, artikelserie är det väl egentligen liksom, ja. Koncept, det har ju någonstans blivit en smocka. Mm. Alltså varenda grej som ni har släppt har ju faktiskt liksom, det finns något där som inte finns i annan journalistik. Ja men vad kul att höra. Jo men det är som det här med vad är JAS-planen? Mm. Eller var det JAS? Eller var det plan? Ja. Inte bara att det blev spridning på andra ställen som gjorde att man kom in dit flera gånger, men man fick möjligheten att läsa klart. Alltså det var allt stod där. Det var ju det som var det sköna. Att man blev inte så här, jaha, så får jag gå till Wikipedia och så får jag gå till, utan allt fanns där. Det tyckte jag var, eller det var det coola. Ja, vad kul. Det är det jag gillar med projektet. Nej, men så nu, en rolig grej som ju händer nu, det är ju också att vi ger att det är Sverige också. Mm. För det har faktiskt varit från första början att folk har sagt, ja men Blankspot Sverige då. Så då har vi ju först börjat med en bevakning av pressfrihetens vita fläckar. Alltså att åka till orter där medier inte finns längre eller lever under ett väldigt hårt tryck på grund av hat och hot eller att de har skurits ner. Och vad händer då? Är det all bad eller all good? Ja, det är, ibland är det ju en mix. Det kan ha byggt upp en ny aktör eller så kan det vara jätteviktiga frågor som helt missas liksom. Så det är intressant att göra som en kommentar till medieutvecklingen. Men sen framöver kan man ju fånga upp massa saker som folk känner, det här saknar vi. Men vad är det ni gör som en vanlig redaktion inte klarar av? Jag tror ju att det produceras, det görs ju faktiskt mycket bra kvalitetsjournalistik. Men varför hittar den inte för? Ja, men... Är jag dum i huvudet? Ja, men den finns ju absolut. Men det jag tror är unikt och som vi fortfarande jobbar jättemycket med och vill jobba mycket mer med, det är ju hur vi vill ha en sån nära relation med läsarna, före, under, efter liksom och så. Och det tror jag är något apropå att man är smart, man har perspektiv på världen, man längtar efter vissa vinklar och perspektiv och då vill man liksom tycka till och säga till om det. Men Eritrea kanske man inte har så mycket direkta ingångar till, förutom att man gärna vill veta vad fan sitter David eller så. Men i Sverige kommer man ju ha massor med input och perspektiv, så vi tror att läsa dialogen när det handlar om svenska perspektiv blir ännu mer intressanta. Vi vågar ju skriva långa reportage också, och det finns ju också fler som gör. Ja. Men det är ju inte hela, men vi vill ju absolut. Det är väldigt kul om du upplever så, för jag vet ju att redaktionens absoluta ambition är ju att man behöver inte trycka upp ordet kvalitetsjournalistik till läsarna, men om vi ska beskriva det i ett metaperspektiv vill vi ju gärna vara det. 2 sekunder bara, jag ska bara... Jag hörde den. Fan vad gött. Det är vackert dritt. Så! Det blev lite batteristrul där. Så... det där kommer nog att lösa sig ändå, tror jag. Men det var fram tills angående mecenater som ger pengar till Blankspot, så vi missade lite grann av den
det samtal, men du vet, det är det som är så bra, då finns det här. Ja. Så det kommer med ändå, bara det att ni som tittar, ni kommer få en lite kanske konstig vinkel på hela den biten. Men ljudet finns och det är ju det som är bra. Du, en annan sak. Wikimedia. Mm. Där sitter du med i någon slags styrelse. Styrelse för svenska Wikimedia, yes. Ni hade någon slags framgång här. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Wikipedia, jag älskar det. Creative Commons, jag älskar det. Mm. Det finns massa lagar och sånt där kring det där som jag inte fattar. Nej. Och som jag satte en jurist på att titta på nu här. Mm. Just kring, i och med att jag använder lite andras YouTube-klipp och sånt där. Hur mycket får jag använda? Vad är fair use? Don't even go there. Nej. Det är så, ja. Men vad är Wikimedias roll och vad gör Wikimedia liksom nu? Oj, alltså Wikimedia är ju den internationella organisationen som sen fördelar de pengar som kommer in. Vi har ju alla sett de här Wikipedia-insamlingarna liksom. De fördelas sen till olika chapters som får ansöka om projekt. Så det ser lite olika ut i vilka länder som det är väldigt levande chapters och i, där man fortfarande kanske har fler utmaningar. I Sverige görs det ju otroligt mycket spännande projekt. En ny verksamhetschef anställdes nyligen, Anna Troberg. Ja. Vem är det? Hon är ju var ju bland annat hon väl, om vi pratar Almedalen, så var hon ju tidigare ordförande i Piratpartiet. Aha. Ja. Ja, ja. Mm. Okej. Okay. Då har jag ett ansikte också. Ja, ja. Precis. Alltså det Wikimedia gör är ju att dels liksom jobba med frågor som att vi har ett grundproblem, att det är väldigt många män, typ över 80-90% beroende på vem man frågar, som redigerar Wikipedia. Det är ju en fråga man vill jobba med, så då jobbar man ju med wikistugor kring olika ämnen som kan intressera för att få fler att börja redigera. Det är ju någon slags så här otroligt fin grundläggande kunskap och som gör att man också förstår internet och det gemensamma kunskapsbygget på ett väldigt pedagogiskt sätt. Jag har ju mitt eget favoritexempel på en skola i Nacka där naturkunskapsläraren skickar ut eleverna så som man alltid har gjort i undervisningen till den generella sumpmarken som finns där som alla ska besöka, om vi säger i år 2 eller något i gymnasiet. Och så ger de sig ut i den här sumpmarken och så får de titta på hur saker och ting ser ut och hur det är ju lite föränderligt, en sumpmark. Det ändrar sig ju från år till år lite grann. Så går de till Wikipedia-sidan och så ser de hur det är beskrivet där och så redigerar de informationen. Sen en vecka senare kommer de tillbaka och ser vad har wikipedianerna ändrat. Och så kan man reflektera över varför och så vidare. Och så kanske man ser att, vad vet jag, 75% är kvar och man förstår varför det som togs bort. Eller så har man en diskussion om det. De där eleverna har ju fått unik kunskap med sig och kommer ju se på Wikipedia med helt nya ögon också. Fy fan vad coolt! Ja. Då har man, de lärarna, de har ju verkligen så här, istället för att säga att du får inte använda Wikipedia som en referens, så vi skapar referensen. Ja. Fy fan vad coolt! Så att sånt vill man ju jobba med mer, och sen finns det ju jättemånga viktiga frågor. Jag tror du var lite inne på den här panoramafriheten, att vi ska kunna fota. Och sen har vi offentlig konst bakom oss. Ja, liksom. Och det tycker vi väl är alldeles briljant på alla sätt och vis. Men då finns det upphovsrättsorganisationer som inte tycker att detta ska få göras. Men jag förstår inte det där, för att om jag som journalist tar ett foto på Blondinbella och hon använder det i sin egen blogg. Och det enda värdet som finns i bilden är att den är på Isabella Löwengrip. Så måste hon betala till den som tog fotot. Men om jag tar ett foto på ett offentligt verk, då är det inte jag som är upphovsrättsägare, jag fattar inte. Eller? Jag har inte fattat det. Nej, men det är konstnärerna. Alltså, som har gjort konstverket. Men borde det inte då vara Isabella Löwengrips mamma och pappa då, som får royalties för alla bilder? Men du, don't even go there med mig och fotografers upphovsrätt. Det känns ju också en sån här ganska tricky fråga, både som publicist. Men också för att se styrkan i Creative Commons till exempel. Det är ju apropå vad kostar vad i att göra reportage och så vidare. Ja, det är spännande frågor vi har att hantera. Mm. Men i just i Wikimedia
svenska Wikimedia så jobbar man ju mycket med de här projekten. Också jobbar mycket med museer och insamlingen, se till att man kan ju jobba. Det finns ju en jätterolig fototävling som är Wiki Loves Monuments. Man kan engagera och se till att det finns en massa bilder på museer eller vad det nu kan vara som man uppmanar till. Så att det, man ska helt enkelt hålla koll på Wikimedia gör. Komma på så här Wikistugor. Om man till exempel är intresserad av mode, så vet jag att Nordiska museet hade. Och har jag då ett nördigt intresse kring mode, så får ju jag lära mig hur man faktiskt redigerar. Och min specifika kunskap kan vara en pusselbit i att hålla Wikipedia uppdaterad och levande. Coolt. Ja. Coolt. Och nu blir jag bara så här, för att vänta nu här. Ni vet ju, det är en annan sak också som du var engagerad i, som var Refugees Welcome. Mm. Nu i höstas. Mm. Och då för, alltså inte för att gräva ner sig i det så mycket, men jag tänker så här, hur många aktiva projekt har du samtidigt? Och vad fan går du inte sönder för? Ja, det har jag nästan gjort. Ah, okay. Ja. Alltså Blankspot blev nästan lite för mycket under en period och så, men då får man bara inse att det finns ju ingenting viktigare än att också ta hand om sig själv. Så jag har ju faktiskt prioriterat att sova skitmycket och träna jättemycket. Det behöver man göra också. Det är ju jätteroligt apropå det här optimera oss själva och möjligheten där teknik och människa samverkar. Vi vill ju verkligen optimera, men at the end of the day, ska vi bli 100 år som faktiskt är möjligt. Mm. Så tekniken kan hjälpa oss att hålla koll på sömn och mat och näringsintag. Men vi behöver ju fortfarande äta schysst och vi behöver sova och vi behöver röra på oss. Jättebra, älskar Apple-klockans bästa funktion är att den talar om för mig att jag ska resa på mig. Mat och sovklocka. Jag kan bara sitta och skriva, skriva, skriva. Sjukt osunt ju. Ja. Jättebra upp och röra på sig. Men det handlar ju lite om att det finns ju väldigt mycket cool att göra också. Om man ser att folk har en lust att göra massa saker. Kan man ha en liten pusselbit eller lite energi i det, så är det fantastiskt roligt. Mm. Men då ger du energi fortfarande? Men jag får ju energi av det också. Okay. Ja. För det är ju att få se att ens teorier, det är inte bara teorier, det sker på riktigt liksom. Mm. Men vad, alltså så här, okej. Okay. Men då rullar vi tillbaks, för att du är ju människa, samma liksom typ utav kött och blod och så här, produkt utav säkert massa olika saker som så här, föräldrars gener och samhällelig påverkan i tidig ålder och sådana här saker som man har argumenterat kring. Men så här, vad var det någonstans som gjorde så att du blev så att du orkar eller att du får energi utav att ha ett, sånt, liksom ett engagemang kring sådana ändå som allmänna nyttor? Men jag, alltså det grundläggande är att jag blir sjukt frustrerad över att man allmänt sett gnäller och känner att man inte har några möjligheter. Det tror jag från första början har varit min gärning, att försöka förstå var det där kommer ifrån. För du kan inte förändra någon om du inte är där de befinner sig. Det är ju min pedagogiska ansats. Du kan inte bara pusha ut och tro att du har alla svaren. Du behöver känna en lust att förstå. Varför finns den här världsbilden? Och det har jag varit genuint intresserad av. Eller när någon lite slentrianmässigt upplever att man inte har möjligheter, då vill jag grotta lite i det och se vad finns det för möjligheter liksom. Mm. Och det där började jättetidigt. Jag kunde känna frustration över att man, ja, jag jobbade inom hemtjänsten parallellt med mina studier, och så mötte man jättemånga som bara tyckte att universitetsstudier, det ledde bara till en akademikerskatt och det var inte alls någonting med verkligheten att göra. Och så börjar man grotta och så förstår man att det här är någon som vill bli jurist. Du måste ju lägga det här pusslet mellan att du kommer behöva den utbildningen för att bli det här. Men det upplevdes som något otroligt långt borta. Och för någon som har gått ut gymnasiet i Sverige med någorlunda betyg, vilket den här personen hade gjort, du har ju chans att bli jurist fast ingen i din familj någonsin har gjort det. Och där föds ju en frustration över att man är uppvuxen i en miljö där man har trott att akademiska studier är ingenting för mig. Och så. Så då jobbade jag med rasism och främlingsfientlighet i 16 år. Och där var ju min drivkraft i det stora i att en kille som kanske tror att, och känner att han är en loser, och hela lokalsamhället tycker att han är en loser. Och så åker han 6 månader på något byggprojekt till Oslo.
Och där möter han en person som på riktigt bara ställer den öppna frågan: och vem är du? Och det är coolt att få den frågan och våga svara. Liksom. Och då känner jag att jag kan faktiskt svara. Jag kan skita i de här människorna som tycker och tänker och tror. Och jag kanske tror att jag själv är så. Här får jag en chans att säga vem jag vill vara och bli det. Mm. Och för mig har internet varit precis den möjligheten. Och då blir jag skiträdd i att vi ser att på internet kan du hitta förljugna personas. De säger att de vill vara något, men de är något helt annat bakom det. Det gör mig förbannad. Det är slöseri med saker och ting. Liksom. Och det händer också. Men min tro är ju att det i större utsträckning ger mig en chans att hitta min flock. Liksom. Och tillsammans gör vi bra grejer. Mm. Och då är det ju så att jag menar, Sverigedemokraterna har också hittat sin flock. De tycker också att de gör bra grejer. Och det är ju en utmaning. För vi har liksom det här, vi har väl ändå enat som människors lika värde. Det är väl ändå en bas vi har. Och då kan man våga ta en fight mot dem. Och sin flock. Ja, det hoppas jag. Alltså det hade varit... Så här, jag tänker att så här, taktiskt så är det inte så svårt att ge sig på dem. Det är, men den taktiken tänker jag inte gå igenom här. Nej. Men ja... Nej, men det måste till. Men frustrationen är startskottet. Belöningen är mötena. Eller är det, vad är det du känner att som får det? Alltså vad är energi? Inte belöning, men vad är dunderhåningen liksom? Att man gör saker. Att man att det leder till handling. Ja. Att man... Man tog chansen som den här byggkillen i Oslo och blev den man faktiskt var. Men hade viktigt. Fått veta att man inte, liksom omvärlden hade hindrat den att blomma ut som det. Liksom. Så att hitta sätt att konkretisera frustrationen. Liksom. Ja, det... och inte bara liksom, inte ge sig för strukturer eller så. Att faktiskt... våga göra saker, få hjälp till att göra saker, se att saker blir ännu bättre om man hittar andra som vill göra samma sak liksom. Det här är ju mekanismer, det här är ju vad som har fått mänskligheten att rulla framåt hela tiden. Mm. Men det är coolt i att det är ännu lättare att hitta sin flock via nätet liksom. Mm. Det finns ju liksom en duplicering och en snabbhetsmekanism där som gör att då kan vi göra ännu coolare saker ännu snabbare. Coolt, du? Mm. Den här, ja. Den är på väg att dö. Ja. Den där, den kommer säkert dö snart. Ja. Tack som fan för att du tog dig tid. Ja, men jättehärligt att bara få ösa ur sig en massa tankar. Det startar ju saker hos mig också. Men, och med det så avslutades min pratstund med Britt. Det var en jäkligt intressant pratstund. Jag har inte haft så många tankar på väldigt länge faktiskt. I synnerhet inte om så viktiga frågor. Så, nej. Jag hoppas att ni också har gillat det.